Ja, god morgon från Hulta Bollaby Golf Club. Det är den 4 april och som ni ser bakom mig här, då har vi en hård frost som har kommit ner i natt. Detta innebär att starttiden kommer alltså vara försenad idag. Vi hoppas att kunna öppna banan mellan klockan 9 och klockan 10, men det sitter alltså i hårdare än vad det gjorde igår. Ni kan ringa in till reception från klockan 8.00 på 033 20 43 40 till få en update om alltså vilken ny starttid du får. På Hulta när det är frost då är alla starttider förskjuten framåt. Vi hoppas att kunna ha en golfdag lite senare idag. Välkommen till Hulta Bollaby Golf Club. Simply the best.